Ja, Gabriel, det blev en helt okej avslutning det här. Ja, det var lite väl dramatiskt kände jag väl, men som jag sa innan matchen, det var skönt att avsluta. Det skulle vara skönt att avsluta med vinst och på det sättet som det vart idag så var det inget fel på det. Men hur upplevde du annars matchen? Tyckte vi tog tag i matchen rätt bra i första perioden och sen även i andra när vi får 1-0. Men sen började vi slappna av lite och i slutet på andra så låter vi dem komma in lite för mycket i matchen tycker jag. Men sen i tredje tycker jag vi spelar ut och spelar bättre och vågar även gå för 2-0 även fast vi leder. Då. Så jag tyckte det var en bra laginsats och Kjetil man håller nollan så det är riktigt viktigt för honom och kul. Jag kan tänka mig att när det står 1-0 sådär att man ändå, det är lite oroväckande och det är skönt när det blir ett så här andra mål. Ja, absolut. Jag menar, även när det står 0-0 så får de ettan så vet vi av statistiska skäl att de spelar ju bättre och vi spelar lite sämre. Vi spelar oftast bättre när vi får första målet. Så det tror jag är viktigt och även när vi får 2-0 att vi kan spela ut lite och slappna av lite i slutet. Men blir lite väl dramatiskt där i slutet kanske, men det klagar jag inte på. För egen del, då blev det ett mål och en assist. Ja, du behöver inte berätta så mycket om målet, det var ju i öppen bur, men skönt att få avsluta med 2 poäng. Ja, nej men på så sätt, jag vet inte hur mycket det betyder egentligen, men det är klart det var skönt lite för självförtroendet. Jag menar, det har väl gått lite trögt på senaste tiden, och speciellt målgörandet, men det var skönt att få hänga den här oavsett om det var öppen kassa eller inte, men speciellt att få göra på hemmaplan framför Janka Minna och framför hela hovet, så det var skönt faktiskt. Ja, de sjunger ditt namn ett bra stund där i tredje perioden. Hur känns det? Ja, lite. Det är lite svårt att ta in. Men man kommer ihåg när man var yngre och kom till matcherna. Och det var Garpenlövs järnkaminer och massa sådana där saker. Så det är lite overkligt är det väl. Men järnkaminerna gör det svårt att åka ifrån. Det gör de verkligen.